mycket här. Ja, som ni vet så har vi fått D800 här och jag har idag kört lite ateljéjobb och nu testar jag även att köra med Pocket Lizard med TT5-man Flexen och köra då med, mot en SP910 och en SP700 och det kan jag säga, allt funkar perfekt och blir perfekt exponerade bilder och det är en underbar ateljékamera, det måste jag säga. Men det kommer med, tjena tjena från Fotomicke, hej hej!